blev väldigt glad att se att så många är kvar. Jag är luttrad arrangör och sånt här och jag vet hur suget är efter 2 dagar på konferens. Man bara liksom vill åka hem. Gärna kan man byta biljetten till tidigare tåg. Men ni vet hur det känns. Men det har ni inte gjort, utan de flesta av er har stannat. Väldigt roligt. Mycket tankar har jag hört här. Det har bubblat rejält när vi har pratat. Vi ska se om vi kan sammanfatta detta. Vi har 4 stycken i en panel här. Men de har sagt till mig allihopa att vi vill gärna att ni är med i detta. Ställer frågor och pratar. Vi har 4 mickar också och de ska vi samsas om på lite olika sätt. De som sitter i panelen här är Liselott Olofsson Härnström från Lokum. Det är Peter Lahnbäck från SUS, Malmö Lund. Och det är Marie Larsson från Örebro, Region Örebro numera. Och Kristin Schmidt från, som har arbetat med den här rapporten från Kjellberg som ni har träffat tidigare. Jag har också fått in massa sådana här mentometer-grejer. Mentimeter heter jag. Och lite frågor här. Det är roligt att ni har verkligen nappat på detta och svarat. Men jag tror vi börjar i alla fall med en liten öppnare fråga. För jag är ju nyfiken nu på att nu ska det här ju genomföras. Och vi är alla i olika skeden runt om i landet. Jag skulle då tänka som att ni alla 4 var och en reflekterar över vad ni hört idag och tankar vad ni tar med er hem i era landsting och regioner. Och hur man kan hantera all den information som vi har hört tillsammans här idag på det lokala eller regionala planet. Ni pekade på varandra innan alla pekade på dig, Peter, tror jag att du skulle kunna. Okej, om jag ska reflektera, min roll är ju då på Universitetssjukhuset samordna byggfrågorna och försöka vara en tydlig beställare och också leverantör av arbetskraft till de byggprojekt som ligger framför oss här. Sen har jag ju en bakgrund som infektionsläkare och har ju därför varit engagerad för en patient under en ganska lång tid. Jag kom hit idag och förväntar mig få en bra dragning om en patient. Jag är väldigt glad att den här nationella utvärderingen är gjord. Jag tycker det känns väldigt tryggt att vi har den att falla på när vi får vår sommarläsning. Sen tycker jag att